Tjena och välkomna till Rollercoaster. Vänta nu, bankomat, ett har lagats, okej. Den gick tydligen sönder som jag inte märkte. I alla fall, jag ska börja med att säga att jag fick en kommentar på min senaste del. Där det stod av en väldigt tydlig person att anledningen till att du inte har besökare är för att de inte kan komma in i parken. Och det är för att din gång är helt söndrig här. Så, ja, kanske det är så att jag måste försöka merga ihop den här igen. Men jag vet ju inte hur. Jag måste höja just det här stället här. Vänta. Den är fortfarande inte mergad. Åh shit, nu blir det ännu mer CP. Åh nej. Vänta. Jag ska nog laga det här, ska ni se. Om vi bara pausar. Ja, det är paus. Nej, det är inte alls paus. No, nu är det pauset. Okej. Okay. Ah. Okej. Okay. Jag måste jämna ut det här först och främst. Shit alltså. Det här blev inte bra. Den är liksom under jord, om man säger så. Man måste på något sätt... Nu var den lite för fel. Men hur gör man det här slätt alltså? Jag fattar inte det. Nu är det väl en slätt här, eller? Eller? Nej, det är det inte. Det blir inte slätt där. Jag fattar inte varför. Nu. Nu är det väl en... Nej. Det är svårt. Jag måste... För det är som att det här stängslet, när det går bort, då borde den ändå vara färdigt ju. Vänta. Ah! Nej, jag fattar inte alltså. Hur får man detta att funka? Kanske om jag gör en gång upp hit. Det här är inte bra. Jag vet inte vad jag ska göra, hörni. Det verkar inte som att det... Vänta om man liksom... Jag gör så här. Nu höjs den lite här kanske. Nej. Det här blir svårt. Det här blir väldigt svårt. Nu händer det grejer. Jag testar att sätta en gång här nu. Och efter att jag gjort nu så skulle jag inte göra. Shit, vad fult det blev. Jag vet inte vad jag håller på med alltså. Där, nu är det ganska... Det är inte så alls lätt ju. Det här, man kan inte se storlek på den här. Det låter ju som någonting för mig, eller vad säger vi? Joa. Nu åkte den upp, den skulle åka ner. Nu åkte den alldeles för långt ner. Ja, vi testar att sätta en gång där då. Nu, vänta! Nu händer det grejer! Nu händer det grejer! Titta, nu är den mergad. Ska se. Oj, nu failade jag upp den här helt, men... Så, nu borde det funka här. Nu testar vi. Nu borde du kunna komma och besöka det. Kolla här nu. Åh, jäklar vad du strömmar. Åh, shit! Ha. Jag är ett geni, eller? Ja, inte jag då. Han som skrev i kommentaren. Ni får gå tillbaka till förra videon och kolla på vem det var som skrev det om han vill ha cred. Men tack så mycket. Dino börjar ett har lagats. Det var ju bra det. Nu ökar mina nummer här, eller siffror. Dramatiskt. Jäklar vad många det kommer nu. Oj. Minsta verkvärde. 3 miljarder. Hör jag på att säga. 35 miljoner. Och besökare ett pokomplex. 100. Det skulle nog kunna införa. Jag får ju så många besökare nu med, så det... Jaja, ja. Oj, jag går back i pengar. Ja, men jag får massa nya pengar nu, så det är lugnt. Jag betalar tillbaka de skulderna. Det är lugnt. Det påminner lite om SimCity där spelet, att man har så här pengar som man gör av med och sådär. Men ja. Vad är det här egentligen, alltså? Jetskis 1 kommer inte från plattformen. Va? Menar du? Kan de inte åka iväg? Här kommer ju Mr. Geni, höll på att säga. Vem är han? Vem är det? Det är Mekaniker 1. Som jag nu döper om till. Sigurd. Den renade. Så, vad fin namn. Jag är väldigt stolt faktiskt. Oj. Jag tycker allt på escape hela tiden, jag fattar inte. Nu är lite skillnad på parksiffror här. 400 snart. Ja, nu är jag snart uppe i 500. Och nu... Nu är jag plus igen. Det går ju så smort det här ju. Tänk en sån liten grej bara kan göra allt det. Kanske jag kan spara tillbaka till en bergochdalbana igen. Oj, shit vad många var som åkte. Nej, det bara såg ut så. Den var populär, men den var inte populär, nej.
Vad är det för det? Är det ingen som vill åka denna då? Kan sänka pengarna lite. Bara barnsmaken här. Nej. Du har väl inget konstigt. Vad heter han då? Elliot. Vilket fint namn. Vilket fint namn. Ah, ja. Hur mycket kostar den här barnen? Typ 6000 någonting va? Vill jag ha den? Shit alltså. Det här kommer jag aldrig införa. Känns som det. Jag måste ta in mycket pengar nu alltså för att... Ny attraktion. Elefanttransport. Just det. Ska vi ha lite zoo här? Det hade varit kul. Vi kan se hur det skulle se ut. Då får man nog börja med zooinhägnad tror jag. Vad vill vi göra för typ av djur? Köttätare, grizzlybjörn, leopard, lejon, panter, isbjörn, tiger. Elefanthus. Aphus. Stort hus för växter. What? Jaha. Var det allt? Jag fattar inte det där med minsta parkvärde. Är det alltså så många pengar som jag har fått in totalt då? Jag fattar inte det. Ja. Så shit vad mycket pengar jag har nu. Magnat. Minsta parkvärde 50 000. What? Hur kan en badklädesbutik gå sönder? Ja men kom igen. Måste skämta. Jag fattar inte det. Ja, det är nästan inte värt att göra någon... Vad heter det? Något so, men... Högst pålitlighet! Högst pålitlighet! Kontrollerna för piratskepp 1 har gått sönder. Vad värst för grejer går sönder hela tiden. Men det kommer snart en mekaniker. Kolla här nu. Snart kommer han. Här kommer han. Är det Sigurd? Det är mekaniker 2 som vi döper dem till. Yngvard. Den vise. Så. Perfekt. Gällande mina episka mekanikernamn. Ja, jag gillar honom med. Vi döper om han. Eller inte döper om han. Vi gör han till vit. Så ser vi han lättare. Vart han nu är. Han är här nu tror jag. Där är han. Titta vad fin han är när han går. Ser ut som en skalman. Eller. Han ser lite spinkig ut nu men jag. Ja. Det gör inget. Det gör ingenting. Okej. Okay. Nu borde jag då med den där barabanan. Så gör den bara för det kul. Vi gör den bara för det kul. Sen i nästa park ska vi göra djur. Det blir kul. Så jag ser här. Här. Svarta änkan. Jag har då med vilken som helst nu nästan. Vilken är den dyraste? Nej, inte den dyraste ska vi köpa. Vi kan köpa... vi kan köpa Chimmy. Nej. Vi ska köpa... Utklassning. Nej. Nej, men ska vi slå till på svarta änkan? Jag tycker den är lilla lagom. Jag får nog... Jag har inte riktigt råd med den, men det kommer jag snart till fatt. Så vi bygger den. Vi bygger den. Vi får nog vänta lite då. Vi kan stå här bara med den här svarta änkan. Flygandes över parken. På ett väldigt orealistiskt sätt. Shit. Nej, men jag bytte ju ut det mot Paris, Julia. Just det. Nej, vi skit i det. Vi bara kör. Okej. Är det ingen som köper ballonger? Den är inte ihopconnectad. Är det så det är? Men det var ju inte så konstigt då. Kan testa att connecta den kanske. Så. Perfekt. Det blir lite enklare att köpa. Forsränna. Klart vi ska använda det i nästa park. Borde jag inte vara uppfylla det här snart? Jag tycker det. Minimal spänning. 3,5. En vattenbana. En vattenbana. Är det en sån här som går till poolen då eller? Måste vi göra en sån då? Är det här vattenbana eller? Vattenrutschkanor. Vattenattention. Jag tror det är en vattenbana då. Ska vi ta en vanlig kroppskana då? Jag tycker det. Okej. Okay. Spänning. Ni vet vad jag kan fixa. Nej, men jag skämtar bara. Men ändå. Alltså jag lovar, det här kommer vara det läskigaste folk har åkt på länge. Vi gör så här, vi kör. Oj shit, jäklar vad högt den här kan gå. Jäklar, oj jäklar vad högt den kan gå. Okej, det här är livsfarligt. Om vi gör den, att den går därifrån kanske. Så. Så. Nej, vi behöver nog bara en sån tror jag. Vi gör en sån. Två såna.
Så, och sen ska den gå ner. Ner. Och ännu mer ner. Jäklar, kan man ha så? Vi ska nu göra så här. Först gör vi en liten nedgång. Sen så svänger vi den. För någon stor sväng tror jag. Sån sväng. Oj, och nu har vi en liten sväng. Så perfekt. Nu. Åh, jäklar. Jäklar. Här kan det inte bli med spänning. Shit alltså. Det här är livsfarligt. Kan till och med gå under marken om man vill. Nej, så roligt ska vi ta det. Där. Nu. Oj, shit. Nej, varför inte? Ja, vi kan ta bort den här, vi gör så. Så. Oj, shit, inte så. Så, sen så. Nu ni. Nu måste vi testköra den här. Det här kommer inte gå bra. Okej, den åker där. Den åker där. Tappar fart lite, men det gör ingenting. För vi har så kallade driftmedel. Och så åker den där. Åh, shit, nu bara försvann den. Jag vet inte riktigt var den tog vägen. Vi sätter den så. Jag får nog åka den själv, tror jag. För annars kommer inte jag se vad som händer. Åh, shit, alltså. Det här är högt. Ah, jäklar. Kolla här nu. Åh, shit, alltså. Åh, jäklar. Ah! Vad händer? Var är jag? Oj. Nej. Alla andra är utanför. Nästan. Vi gör så här. Vi sätter den sån här. Så. Eller vänta, vi kan göra det här. Vänta. Här kan vi göra det. Så, nu ska vi se. Nu borde det gå lite bättre. Kan öka farten lite. Så. Så kan här. Så kan här. Åh, oh, man kan kolla så här nu. Så. Oh, yeah. Shit alltså. Jag landar han? Så inte. Den där och sen. Shit. Åh, oh, landar han i poolen? Vänta. Han landade i poolen. Ja, men gud vad kul. Ah, shit alltså. Med huvudet före med. Au. Ah. Nu öppnar vi den här. Okej, jag ska bara sätta lite gångar här. Till den. Till min vatten och duschikana, jo. Jag vill låta den gå ner häråt. Tror jag. Vilken skramlig röst jag fick nu, kände jag. Men sånt är livet. Sånt är livet. Kul att den här går igenom lite så här. Lite coolt. Jättegod. Så. Så där. Så, och sen ska den nog svänga här, tror jag. Oj, aj! Där. Så. Sen så här. Det är lite coolt att den går igenom så här. Men ja. Sen så här. Sådär. Oj, aj! Det går till något alla möjliga håll här. Så. Sen ner en till. Två till mer. Så, och nu svänger vi den. Det här hållet. Så! Det blev rätt nu. Ja, det blev rätt. Nu är den lite i vägen där, men jag tror inte det gör någonting. Nu öppnar vi den här. Och folk har redan börjat gå in i den. Åh, herregud, det kommer dö. Jag förstår inte hur de liksom... Hur tänker de egentligen när de ser det här? Alltså, kolla på det här hoppet där. Nej, jag fattar inte alltså. Ja. Vad heter han? Vi måste kolla vad han heter, den modige karn. Han heter Mohammed. Okej, Mohammed. Nu är det. Nu ska du få en åktur, du sent glömmer. Okej. Jag tror det finns sån här kameragrej här. Nej, det gör inte alls det. Så, Mohammed. Där är du. Alltså, kolla på han. Han fattar inte vad som väntar alltså. Oj. Se vad han tänker här samtidigt. Oj. Ah, shit. Han sprattlar. Aj. Han landade liksom här. Aj. Var är han? Han är inne i det här, eller va? Var är han?
Where are you, Mohammed? Är han fortfarande här eller? Där är han! Shit alltså! Hur lever han fortfarande? Hur kan man överleva det där? Jag sitter här i bubbelpoolen. Jaja, jag tror, okej, vad var det för meddelande här? Kroppskana 1 har stängts på grund av att den är så farlig. Innan du kan öppna måste du ändra banan så att du ska kunna landa i en pool. Nej, säger du det? Vi kanske ska göra den lite... om vi gör så att den går ännu längre. Men jag ska kolla här. Det här borde gå. Se om den så här med. Så. Nu ska vi se. Då borde de landa i den här poolen då. Egentligen. Kan öppna och se. Någon måste liksom... Någon är försökskanin till det här. Vad som vill inte. Den här personen här. Vem är det här? Det här är DDT. Inte PLK. DDT. Okej, piratskepp går sönder hela tiden. Fattar inte. Kan du åka här? Alltså shit, jag fattar inte hur de tänker. Här kommer han, här kommer han. Kolla här nu, renaste park fick jag nu, vem bryr sig? Åh jäklar. Shit. Au! Aj! Han landade poolen ner, men han landade också på den här rörslutet här. Vilket var lite sorgligt. Om vi gör så här, vi... Bara gör så liksom. Bara så att den går så. Ja, kan inte så typ. Jag bara ändrar den här hela tiden. Men ja, någon gång måste jag få rätt. Se om folk börjar gå upp här. Ingen. Jo, här, nu. Vem är detta? Vem är du? Vem är det? Hörru! Här, där, vänta. Åh! Jag kan inte trycka på han. Va? Oj. Den... Vad händer nu? Vart landar de nu egentligen? Jag fattar inte. Hur ska jag få den här mindre farlig? Vi gör så här. Vi kan göra så här. Så. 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 Och så här. Och sen. Får se nu. Då blir det alltså... Sådär. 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 Nu var det alldeles för långt bort här. Men det gör det lite tidigare. Så. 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 Dricka 1 har gått sönder. Hur kan en drickstånd gå sönder? Jaja. Så är det så. Nu ska vi se. Nu kan de ju inte landa in på. Eller? Så. Nu borde jag ju få den här för mest spänning i alla fall. Det här ska bli intressant. Va? En av dina trampoliner orsakar personskador. What? Ah, jag tror jag förstår vilken. Allting bara blir fel. Ta bort den där. Kan vi inte ta bort den där på något sätt? Så. Nu tog jag bort den. Så, nu är allting bra. Okej. Okay. Funkar den här nu eller? Nu funkar den här. Titta, vänta. Titta här, de bara kommer här ju, kolla! Ha! Här! Oj! Jag har nästan velat åka där, nu ser den rolig ut. Nu ser den inte så läskig ut. Det är ändå liksom... Ja, okej, okay. Nej. Jag hade inte velat åka den här. Alltså jäkla. Ja, man... Det är som nästan som att de bromsas av luften när de kommer ner här, men ja. Ja, nu borde jag ändå fått den här för mest... Ja, minimal spänning. Nu har jag fått den i alla fall. Måste jag bara få minsta parkvärde. Men det vet jag inte riktigt hur det kommer gå. Jag vill bara hålla tummarna och vänta. Japp. Jag vet inte om jag ska liksom lämna det så och sen typ spola fram tills jag får det. Bara så ni typ slipper se det. För är det enda jag kommer göra nu egentligen att vänta. För jag får ju mer och mer pengar hela tiden liksom. Ska jag göra en sista attraktion innan vi slutar för dagen. Den sista. Svängande skepp. Nej, det har vi den ett. Skipper. Skipper. Shaipana! Okej, vi är en gång här också. Kan vara bra att ha. Det kan det vara bra att ha du. Men palmer är i vägen hela tiden. Medvandspalmer, jag fattar inte varför. De måste vara i vägen hela tiden. Du ser det bara i vägen hela tiden.
Barnkarusellen låg på lite lätt. Det bör kanske inspekteras oftare. Det fixar vi nu. Det fixar vi. Oj, nej! Vi ska inte alls skicka in människor dit. Vi ska sitta den på 20. Nya attraktion igen. Men först ska vi öppna denne. Denne roliga attraktion som jag öppnade precis. Som jag inte alls öppnade precis. Men nu är den öppnad. Så, nu är det bara 60 gånger. Så. Nu kommer det förmodligen... Nu kommer de trilla och dö här bara för det. Men för att det är så brant här. Men det gick ju ett staket här så blir det inte farligt längre. Man gör det här. Se. Här. Det här ser väldigt stadigt ut, det här staketet. Så. Perfekt. Nu minskar vi de riskerna. Kan sätta den bara för... Ja, stäng. Vad gör den här egentligen? Åh, jäkla, shit. Måste jag kolla in vad det här är. Nu går jag över tiden, men skitsamma. Åh, shit! Ah! Nej, jag mår illa bara att se den här. Ganska cool ändå. Och stannar den här uppe. What? Varför? Hur kan de? Nej! Oj, shit, vänta. Nu upptäckte jag att det inte spelas in längre. Ja, det gör ingenting, för jag skulle ändå ordna och sluta. Vi kan starta inspelningen igen. Så. Nu. Nej, det vill inte startas. Ja. Men jag får ändå säga tack för att ni tittade, även att allting är svart för er nu. Men glöm inte att gilla videon, skriv en kommentar. Och om ni missade sista den kan jag bara säga att då byggde jag en liten attraktion som inte ens var så viktig. Men ja, vi syns i nästa del. Så, hej då!